hela världen gått och blivit galen? Har alla hjärnor slutat fungera? Har alla hjärtan slutat att slå? Har alla människor börjat förstå? Vi gör ju bara som de andra, och de andra gör ju bara som oss. Vi är bara en liten del av något större vi inte förstår. Har hela världen gått och blivit galen? Har alla hjärnor slutat fungera? Har alla hjärtan slutat att slå? Har alla människor börjat förstå? Vi älskar inte längre varandra, men vi har det ganska bra trots allt. Det kunde ha varit värre, för allt är bättre än att vara ensam. Har hela världen gått och blivit galen? Har alla hjärnor slutat fungera? Har alla hjärtan slutat att slå? Har alla människor börjat förstå? Det är som att vi programmerats till att inte kunna förstå att luften som vi andas inte längre är fri. Har hela världen börjat vakna nu? Har alla hjärnor börjat fungera? Har hjärtat börjat att slå? Har människor börjat förstå att vi är bara en liten del av något större? Hej och välkomna till första advent. 2 december tror jag att det är idag. Det är -5 och vi har klimatmöte. Är det Dubai eller? En oljeshejk säger att oljeindustrin är ledande i kampen att skapa ett fossilfritt samhälle. Eftersom all deras produktion av fossila bränslen är fossilfri. Det är ungefär lika dumt som att säga hej, välkomna. Idag är 2 december. Det är -5 grader. Långkalsongsväder. Mitt i snöfallet. Jag
Jag har tänkt och jag har tänkt och jag har tänkt. Vad är det vi ser händer nu i Sverige och i världen? Jag tänkte på det här med all kriminalitet i Sverige. Alla nätverk av kriminalitet som hänger ihop med all polarisering i Sverige. Och kanske all polarisering i västvärlden. Kanske globalt. Vem är det som har byggt upp det här? Kanske globalt, men i alla fall i Sverige. Det är ju våra politiker, riksdag och regering. Skulle de då helt plötsligt börja jobba häcken av sig för att montera ner det de har byggt upp? Beivra, bekämpa den organiserade brottsligheten och kriminaliteten. Jag skulle inte tro det, va? Jag skulle speciellt inte tro att Ulf Kristersson och Gunnar Strömmer skulle göra det. Vad var han skrev? Brunos son. Vad hette boken? Det sovande folket. Men helt plötsligt då så lägger man om kurs. Man öppnar upp regeringens presskonferenser på YouTube. Pang, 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 pang. Hur många presskonferenser som helst varje dag. Man berättar i detalj vad man gör. Och det är ganska skarpa åtgärder. Det kommer ju skada de här kriminella nätverken, helt klart. Varför vill man skada det man har byggt upp? Jag kan bara se en rimlig anledning till det. Det är att någon annan tvingar en att riva ner det man har byggt upp. Kanske för att de här kriminella strukturerna och polariserande effekterna hotar hela resten av världen. Därför måste Paul Jonsson skicka JAS Gripen och alla Sveriges vapen till Ukraina. Han kanske har fått ett alternativ. Vad har Sveriges regering fått för alternativ till att inte montera ner de här kriminella strukturerna som Sverige så minutiöst har subventionerat och byggt upp? Vad var alternativet? Vad hade Paul Jonsson för alternativ till att skicka så mycket svenska vapen till Ukraina? Jag tror inte det är så långt kvar nu innan det inte går att hålla befolkningen utanför vad som egentligen händer. Riksbanken har börjat sälja utländska valutor och köpa upp svenska istället. Kan det verkligen vara en bra affär? Och hur länge? Hej Talje också. Hur länge kommer de pengarna räcka? Och vad händer när det inte går att göra de här stödköpen av SEK längre? Vem är det då?
Här är ju 10 000 kronors frågan. Vem är det då som tvingar Sverige till det här? Ja, det kan ju inte vara Ryssland. Eller kan det det? Som ett mantra har Ryssland uppmanat att stater inte ska lägga sig i andra staters inre angelägenheter. Så de kan det ju inte vara. Eller? Samma mantra som Donald Trump har haft i USA. Så han kan det ju inte vara. Eller? Vad tror ni? Skriv i kommentaren. Jag tänker att Ryssland kallade ju kriget mot det blågula landet för en speciell militär operation. Inte krig. Krig måste ju vara optimala i att lägga sig i ett annat lands inre angelägenheter. Men krig kanske då är det undantaget som finns till det här. Men om Donald Trump inte tycker att länder ska lägga sig i andra länders inre angelägenheter, och då tänker jag på perioden när han var president, i alla fall officiellt. Och hur vidare det ser ut, det kan inte jag bedöma, men kan det vara så då att Demokraterna och Joe Biden har en extremt viktig roll att spela i det här? Tänk om de kan göra alla de här sakerna som inte Putin kan göra och som inte Trump kunde göra. Självklart kan de ju, men de skulle förlora all trovärdighet om de började säga emot sig själva och lägga sig i länders inre angelägenheter. Tänk om man använder Joe Biden administrationen för att lägga sig i Sveriges inre angelägenheter. För att någonting stämmer inte med alla andra bilder, känner jag. Det stämmer inte att amerikanska rymdstyrkorna skulle utkämpa ett hemligt krig. Och det stämmer inte heller att USA skulle vara under en ond, eller att Sverige skulle vara under en ond, demokratisk, global agenda, amerikansk förvaltning. Jag tänker, om jag skulle ha planlagt vad jag ska säga på den här kanalen över 10 år innan jag började sända, för att jag skulle ha ett mål att veta var slutpunkten fanns. Tänk en mediekanal som skulle göra det. Vilket förmodligen Associated Press och TT och SVT har allihopa. Förstår ni vilken
manipulativ effekt. Det här är en kungsfågel. Vilken manipulativ effekt det mediehuset skulle kunna ha. Och tänk om resten av världen har identifierat Sveriges tillvägagångssätt, modus operandi, som skadligt för resten av världen och nu äntligen vill göra någonting åt det. Jag fick tanken om det här när jag såg för 10 000:e gången en presskonferens med Gunnar Strömmer, tror jag det var. Jag tror att det var den i måndags med Johan Hirschfeldt. De tar ju verkligen krafttag. Är det så att de här staterna som vill bekämpa kriminaliteten, den globala kriminaliteten som kanske utgår från Sverige, är det så att de utnyttjar Agenda 2030? De utnyttjar Agenda 2030 skugga för att avsluta korruptionen. Och eliminera de kriminella nätverken som utgår från Sverige. Om det är så förstår jag om de journalister som jobbar inom mainstream media, som har någon typ av heder kvar, som inte är helt köpta, då förstår jag att de känner sig väldigt frustrerade. För att vad de än skulle ta till för medel för att göra en oberoende granskande journalistik, så skulle allt som de försökte bidra med för ett demokratiskt samhälle eller ett öppet och icke-förljuget samhälle, de skulle vara förgäves. För att mainstream medias roll just nu är att vara så dumt, precis så dumt som det är. Jag säger inte att jag har rätt i den här analysen. Det är bara en analys. Krigsfartyg patrullerar Östersjön. Är hotet från Ryssland också en täckmantel? Jag lyssnade igår i bilen på Lars Bern och Mikael Wilgert. Lars Bern, han läser ju väldigt mycket. Det är intressant att lyssna på honom. Jag tycker han gör fel i slutledningen, och det som jag precis talade om är det jag tycker att Lars Bern missar i sina analyser. Carl Norberg går ju knappt att lyssna på längre. Men skulle han verkligen vara så dum som han utger sig för att vara just nu? Det är jävligt svårt att tänka med det. Sitta med en pentagonisk räv. Mössa. Rävluva. Rödluva. Och en vargsvans. Rävsvans. Jag tror inte han är så puckad. Men vad vet jag? Jag har bara träffat honom en gång.
Paul Jonsson, Gunnar Ström, Ulf Kristersson, Ebba Busch. Får de vad de förtjänar? Får Sverige vad de förtjänar? Att ledas av en grupp jönsar. En jönsonliga. Som inte har något som helst mandat att göra någonting. De bara utför order. Med pekfingret. Om ni inte gör som vi säger så finns ett alternativ. Ett alternativ som är mycket värre. För både er och Sverige. Ett erbjudande som inte går att motstå. Socialdemokratin imploderar parallellt. Kanske inte är meningen att vi ska förstå. Någon gång måste vi ju bli informerade om vad som händer med vårt samhälle. Någon gång tycker jag att hela världen ska vara så öppen och transparent så att medborgarna tillåts att ta del av sanningen. Jag hoppas att det är det som är målet med historieskrivningen just nu. Arbetet med skivan går framåt och jag håller just nu på att skriva omslag på skrivmaskin. Och jag hoppas att jag kan gå till postkontoret på måndag och skicka de första beställningarna. Tack alla som har beställt. Jag lägger instruktioner om hur man beställer i beskrivningen till den här videon. Så tänkte jag att vi avslutar med en låt från min nya skiva. Samlade tankar. I snöfallet. Det kanske ska heta Samlade tankar mitt i snöfallet. Havet är djupt. Där finns inget att se. Fågeln som sjöng. Den har flugit iväg. De sticker nålar i mig. De sticker nålar i mig. Lyssnat mer på mig. Jag borde lyssnat mer på dig. Du borde stannat kvar hos mig. Jag borde stannat kvar hos dig. Ah. Stannat kvar hos mig. Jag borde stannat kvar hos
hos dig. De sticker nålar i mig. De sticker nålar i mig. Ah. Jag borde ha fattat att spelet var slut när lådorna packats och sladden dragits ur. Men jag kan inte sluta. Nej, jag kan inte sluta nu. Tack igen för att ni tittade. Och gå gärna in och beställ skivan. Och om ni kände igen några av fåglarna så skriv gärna i kommentarer vad det var för modeller. De var tjocka i alla fall. Hejdå. Havet är djupt, där finns inget att se. Fågeln som sjöng, den har flugit iväg. Det finns ingenting kvar här, det finns inget mer att se. De sticker nålar i mig. De sticker nålar i mig. De sticker.